God morgon internet! En sak idag nummer 474 den 2 januari 2024. Ska naturligtvis handla om att Lewis Hamilton lämnar Mercedes efter 11 år och går till Ferrari. Nej, det ska det inte. Det ska handla om något helt annat som jag upptäckte igår. Eh, tack vare tips från Thomas Nobelius i en av Troed flöden. Det är fan inte klokt vad man hittar spännande saker på internet. Eh, och det här ska handla om någonting som jag i grunden kände till sedan tidigare, nämligen eh, att man kan odla hjärnceller in vitro. Ehm, och in vitro, odling av, av organiskt material det är ju någonting som jag har pratat om tidigare. Då har det handlat om att, att odla hamburgare i princip. Ehm, men det här handlar om att odla hjärnceller och som sagt, det har, det har jag följt tidigare och då har det varit 100 fokus på, på medicinsk forskning på olika sätt. Ehm, för att om du, kan, om du kan odla hjärnceller så kan du också experimentera på hjärnceller. Du tar alltså stamceller och så, och så odlar du dem och sen så kan du göra medicinska experiment på dem och se hur, hur hjärnan reagerar. Du kan bedriva forskning. Det fanns till exempel, eh, hade jag gjort en sak idag eh, 2022 så hade jag garanterat gjort en sak idag på någonting som de kallar för Dishbrain. Eh, och det är forskare som, som odlade eh, hjärnceller baserat på stamceller. Och sen så kopplade man upp dem med elektroder kan vi väl säga om vi ska förenkla det lite grann. Och så fick man dem till att spela pong. Så att man kunde liksom träna upp de här hjärncellerna att spela pong. Och avsikten den gången det var att genom att träna upp dem här och få dem att utföra vissa arbeten kan vi säga. Så kunde man också se eh, vad som hände om de till exempel drabbades av, av Alzheimers. Och, och hur man då kunde liksom motverka det. Så genom att sätta dem i arbete så kunde man också se vad som hände när de slutade fungera som de skulle. Är ni med på den principen? Jag tror det. Det som nu har hänt då det är att forskare på Indiana University har odlat fram det man kallar för hjärnorganoider och det är i princip odlad hjärna igen. Men sen så ansluter man dem till ett kiselchip och så låter man dem göra AI-uppgifter egentligen. Så det här kallar man då för brain-aware. Och det måste ni nog googla på sen, det är fantastiskt. Äm, där man nu kan se, då, man pratar till exempel om dess unika lärandeförmåga, Äm, visade en förbättring av noggrannheten från 51% till 78% Italien känningstest. Man har alltså tränat den här, <laughs> den här odlade hjärnan att fungera som en processor och att eh, bland annat då göra taligenkänning. Man har tränat den att göra vissa avancerade matematiska beräkningar. Så man skickar signaler i ena änden och så läser man av signaler i andra änden och så precis som en CPU med vår hjärna så har man då en, en fysisk hjärna där i mitten, odlad. Eh, man kallar det här för biocomputing bland annat. Eh, och, och det som är <laughs> Det som är mest fascinerande här är att den här valnöten som sitter här inne och gör mitt, mitt beräkningsjobb, den drar i storleksordningen 12 watt i, i, i energiförbrukning. Medan den här datorn som jag sitter och gör detta på här nu, den drar någonstans runt kanske 60-70 watt för det är en Mac. En normal desktopdator drar 175 watt. Medan ni säkert inte har missat diskussionerna om våra AI-system och hur mycket energi de här stordatorsystemen drar för att kunna göra all vår, vår AI-magi. Så även om vi har närmat oss, kanske i vissa stycken överskridit mänsklig intelligens i kapacitet, så har vi inte löst energifrågan. För den här, den här biologiska valnöten här inne den är fortfarande överlägsen när det gäller energi. Så kan vi knäcka det här så kanske det inte bara handlar om att vi kan få en, en ännu högre beräkningskapacitet och göra fantastiska saker med de här biologiska CPUerna. Utan det handlar kanske också om att vi kan göra de här fantastiska sakerna med avsevärt mindre energiförbrukning än vad vi drar idag. Så det här ska ni hinna googla på. Jag vet vad jag ska göra den här helgen eftersom jag upptäckte detta igår så är jag väldigt ny på det här fortfarande. Det finns säkert massor med utmaningar men det låter ju helt makalöst spännande. Eh, och fastna nu inte i etiska övervägande och moraliska principer och så där i detta läget. Jag vet att när vi har pratat om den, när vi har tittat på den tidigare så här, odlade hjärnforskningen så, så har man till exempel när man opererar in den här järnvävnaden i möss, riskerar vi då att ge dem mänskligt, eh, mänskligt medvetande? Ja nu vet jag, vi kan landa i jättemycket etiska diskussioner. Men fokusera på möjligheterna nu. Så tar vi en funderare på detta helgen. Det här var en sak idag nummer 474. Vi ses på måndag!